Hej, hallå där ute skogsfrukompisar. Det var som så att våran härliga lunchlive, den liksom försvann. Mamma, vad tog den vägen? Den bara försvann den i bara cyberspace. Ja, så att ni som var med oss fick ju oss live. Men ni som inte hade möjlighet att vara med oss tänkte vi att det är klart att ni också ska få vara med. Precis. Så vi ska försöka komma ihåg lite. Oskar har koll på vilka frågor vi fick, så då ska vi repetera vid dem lite. Och sen börjar vi med att prata om att vi pratar om Marina Miracle. Ett lyxigt hudvårdsmärke. Ja, precis. Använder vi i behandlingen. Och att Anna ligger där hon ligger. Hon ligger inte alltid så här på jobbet. Det kunde vara så, tycker jag. Men... det är för att jag ska samtidigt som vi pratar göra lite behandling på henne. Och hon är ju glad att vi gör om det här en gång till. Ja, det går bra. Jag börjar med en alldeles underbar rengöring. Det här är Marinas Sweet and Creamy. Den är som en oljerengöring. Om man lägger den på torr hy, då blir den lite oljig, skön att massera i. Jätteskön att massera i. Och den innehåller probiotika. Jag vet att vi fick en fråga om alla produkter innehåller probiotika. Och vi, nu i och med att vi fick ett litet glapp här, liksom en liten paus här, så har vi läst på. Och det är alla produkter utom oljorna som innehåller probiotika. Och skulle det inte stämma så dementerar vi det kort efter det här. Vi vill omöjligt fara med osanning. Ja, vi vill absolut inte fara med osanning. Det är en jättehärlig krämig rengöring som passar alla hudtyper. Doftar kokos, doftar helt underbart. Ja. Tar man sig lite vatten och masserar på så blir det som en rengöringskräm. Jättehärlig. Sen hade vi fått en fråga om... Vad var nästa fråga, Oskar? Nu tappar jag mig. Vad använder man mot ytliga blodkärl? Mot ytliga blodkärl. Och då skulle jag säga att, att vi behövde lite mer information om huden. Hur gammal man är och vilken typ av hud man har. Är man känslig och hur... För att ta fram bästa möjliga hudvårdsrekommendation. Och mejla oss så fixar vi hudvårdsrekommendationer som passar just er hudtyp. Det allra bästa om man har en fråga om huden. Det är ju att man till och med skickar med ett kort. Det måste man inte göra. Men om det skulle vara så att man har någonting specifikt man undrar över, då kan det vara bra med ett kort också. Det är så mycket enklare ibland faktiskt. Ja, men precis. Du svarar på en hel del sådana frågor, Anna. Ja, men det gör vi. Ibland så bollar vi ju lite sinsemellan. Och ibland så bollar vi bästa svaret. Ja, men precis. Och det här är ju början av en behandling som heter Feelgood, Marina Feelgood som vi har. Där tror jag vi fick ett fråga om priset. Ja, 545. 545. 40 minuter. Ja, och då ingår rengöring, peeling med peelingmasken, den härligt återfuktande hydreamasken och sen avslutar vi med olja och kräm och serum och grejer av ja, alla serum. Så den får ni jättegärna boka in er på. Superhärlig. Nu ska jag massera in lite olja på Anna och då tar vi nästa fråga som vi hade fått och det var... Arganolja varje kväll, frågetecken. Ja, och då pratade vi lite om att det fanns oljor och nattserum och att oljan kan man använda varje kväll. Olja och kräm kan man använda varje kväll om man känner att man skulle vilja ha det. De har ingen, Marina har ingen specifik nattkräm. Jag använder gärna både oljan och krämen. Men använder man serumen, då tar man bara serumet, ingenting annat. Och det använder vi 2-3 gånger i veckan för att det är lite extra exfolierande. Det innehåller fruktsyra så att det kan bli lite för bra för huden. Och jag tror även vi fick en följdfråga där om man kunde använda den på sommaren. Och det var ju ingen fara. Man använder den på natten. Så då har liksom fruktsyran gjort sitt och man, det är ingen fara att gå ut i solen. Men som alltid ska man ändå använda ett bra solskydd. Så att det är ju inte så att man inte tänker på era solskydd nu när sommaren kommer. Det bästa anti-age är solskyddet. Ja, du slappnat av helt här nu, Anna. Jättesyn att vi tar om det här. Ja, du kände det. Det som jag har masserat in på Anna, det är en helt underbar olja med massa örter i som heter herbal oil. Och den innehåller även fukt, så det är aloe vera i den också. Man skakar, därför är det viktigt att skaka. Man skakar flaskan innan man använder den. Och första gången innan man använder de här oljorna från Marina skulle jag säga att man skakar lite extra länge. Men sen räcker det att skaka runt flaskan lite.
Precis. Varje gång man använder det. Sen sa vi också att man kunde hitta dem på bonushyllan också. Att vi har ja. Dem som bonusgåvor, flera av Marinas produkter. Ja, om man vill liksom testa på innan man ger sig hem helt och hållet. Precis, bland annat rengöringen var jag ju säker på att den finns ja. Där i alla fall. Precis. Och sen hade vi fler frågor, Oskar, som vi har missat att ta någon nu. Varför inte nattkräm räcker rengöring? Du menar på kvällen? Precis. Då skulle jag säga att de har ingen specifik nattkräm, Marina, utan deras antingen tar man bara oljan på kvällen, eller så tar man både oljan och någon av de härliga ansiktskrämerna. Det finns en lite tunnare skulle jag kalla den. Skulle säga. Ja, precis. Lättare kräm. Acai. Och sen finns det den som är min superfavoritkräm som jag inte klarar mig utan. Det är amarantkrämen. Lite mer mogen hy har jag och den blir lite torrare, så den älskar den här krämen. Jag tar gärna både lite olja först och krämen. Men till natten kan man mycket väl använda bara oljan. Eller som sagt bara serumet då. Så att det är lite, man får känna efter vad huden blir som gladast över. Det är ju också individuellt. Ja, det är väldigt individuellt. Det är inte riktigt samma för alla. Nej, precis. Marina är ju ett norskt varumärke. Det är ett behandling, alltså som används i behandlingar. Lyxigt skulle jag säga känslan är. Ja. Ja. Dofterna är jättehärliga. De har, han pratar lite på live-liven om peelingmasken som är en vit lera. Innehåller probiotika, pilar med sockerkorn. Man lägger på den i 15 minuter till en halvtimme, går ta en god kopp te, Sanna, och en god kaffe, sa jag. Jag hade ju tagit en kopp te, krypt upp under en filt i soffan och myst med den. Och låter den verka. Sen när den har verkat så pilar man med sockerkornen. Och efter det så är det ju den helt fantastiska Shea Hydration Mask. Som innehåller bland annat syra ifrån äpple. Den innehåller också mycket probiotika. Doftar. Alltså jag tycker dofterna på de här produkterna är så härliga. Den doftar jättegott. Den är väldigt, väldigt skön. Ja, precis. Hade jag missat någon fråga vi inte har repeterat, Oskar? Vi pratade om solskydd, tror jag vi missade, va? Ja. Solskydd, ja. Dagkräm, SPF. Om den innehöll något solskydd, ja. Mm. Nej, det gör den inte. Utan då skulle vi säga att det lägger ni till. När ni har tagit er en kräm så lägger ni till ett solskydd. Eller om man använder till exempel ett mineralpuder som har ett solskydd i sig, så kan det ju vara så att makeupen har ett solskydd i sig. Men det är bra att lägga till det efter hudvårdsrutinen då. Solskyddet. Nu får du så mycket fukt du bara kan här. Mm, helt underbart. Du kan jobba så här sen. Du kan stå i butiken så. Det är jättebra. Det måste ju vara perfekt. Ja, vi sa ju också det att vi drar en vinnare. På de som har varit med och kommenterat och vinkat eller ställt en fråga eller så under liven. Och det kommer meddelas under eftermiddag på sociala medier. Och har vi fått med alla frågor nu? Nu har vi fått med alla frågor. Härligt. Och ni får jättegärna ställa frågor via mail, sociala medier eller ringa oss. Eller vad vi, vi svarar på alla möjligheter. Ja. Och så får ni vara med oss nästa onsdag. Nästa onsdag. Så hoppas vi att tekniken håller bättre nästa onsdag. Ja, och det var då som Anna kommer tillbaka och inte får, alltså då ska vi prata vaxning och vad man ska tänka på då och så. Så tänkte vi att om vi kunde vaxa Anna lite nästa onsdag istället. Ni är så snälla. Eller hur? Där ute. Det säger ni väl. Ja, precis, Oskar. Cliffhanger på den, ja. Ha det så gött. Hejdå. Hejdå.